Vad är cannabis? Det är en växt. Knark. Gräs som växer från jorden. Någon drog. Om man torkar den blir marijuana. Det är en drog. Gräs tror jag. En planta. Det är en drog. Drog som man röker. Blad, gröna blad. Som man torkar och röker. Man kan äta det också. Använda det i läkemedel. Och sen finns det faktiskt en möjlighet att använda det i textilier också. Folk medicinska skäl och som alkohol ungefär. Det är en social drog antar jag, liksom, fast olaglig. Medicinskt syfte och annat syfte för att få ut ett rus av det. Men det är något som man röker och sen så blir man hög och sen så blir man, pacificerad och sen så liksom man barkar rätt åt helvete.